För ett par år sedan så drabbades jag av cancer och jag måste erkänna att det har varit väldigt svårt att komma tillbaka i fysisk form efter den här behandlingen. Men nu tänkte jag i alla fall att jag ska göra ett allvarligt försök att komma i fysisk trim igen. Och för den sakens skull så har jag tagit hjälp av en annan ambassadör för Cancerfonden, nämligen Mikael Dahlén. Gud vad trevligt att du ska hjälpa mig. Det här ska bli jättekul. Ja, det hoppas jag. I alla fall för mig. Ja, jag tror att det blir lättare för dig än det blir för mig. Vad tycker du vi ska börja med? Har du några idéer? Ja, jag har fullt av det. Jag tänker vi kan väl gå igenom planen lite. Okej, vi går upp till mig och så snackar vi igen. Ja, toppen. Bjuder du på kaffe? Ja, jag bjuder på kaffe. Nu ser jag. Ja, perfekt. Jag ser att du bor 4 trappor upp. Ja. Utmärkt. Nej, du får ta trapporna. Okej, Sven. Klara, färdiga, gå! Ohoho. 45 sekunder. Hur känns det? Det känns i benen. Ska inte du gå? Så vi får en jämförelse. Klara. Färdiga. Gå! Okay. 48 sekunder. 15 och 26. Ja, det tog så pass. 3 gånger så fort. Jag kan behöva lite trappträning också. Åh, oh, vad mycket trappor vi ska gå i. Alltså det här med motion, alltså det är ju jobbigt att komma igång. Va? Men så säger alla så, ja men bara du kommer igång och börjar och motionera regelbundet så kommer det bli som ett behov. Behov? Ja fan, de har aldrig känt ett behov av att springa ut utan boll dessutom. Meningslöst. Men jag ska försöka. Behov. Yeah.